Hej och välkommen till Värmlands utmaningar. Idag har vi tog inspiration ifrån Johnny, va? Ja. En tub kaviar. Som vi ska trycka i så snabbt som möjligt. En 300 grammare, Svennes. 300 grammare, Svennes. Det hade varit bättre om det var kaviar, den randiga kaviar. Den smakade gott, då. Ja, jo, den här var god. Den här var god, tycker jag. Försök att få i oss den så snabbt som möjligt. Ja, vi sätter en timer här så ser vi vad snabbt det går. Ja. Forward. 3, 2, 1. Turn up. Och så tappar jag. Det ser jävla typiskt. Ah, jävla hård han var. Där kom han. Det var inget gött. Inte att du säger. Gott. Inte så här. Nej. Åh, fy fan. Salt. Ja, det blir det. Jag har kommit så här. Oj, fan. Det var inget gött här. Åh, fy fan, vad gött. Typ, snarare har lite kvar här. Alltså jag tycker om kaviar på smörgås. Och på ägg. Nej. I give up there. Halv ägg. Ja, kör. Sista. Jag får ett e-mail lite mer än halv. Jag ger det. Klar. Ja. Jag behöver bara få i mig nu. Det är riktigt bra att suga på höger. Nej, Tobias, han var något där. Grattis. Nej, det var fan inget grattis. Usch, vad jag vet inte. Du. Spänner han. Jag var killar med. Har du gett upp, eller? Du kommer aldrig få ge dig över till den då, Sebo. Fy fan, äckligt. Då kommer det svårt. Du gör allt för att du ska klara mer än detta här så att du ska slå mig, eller? Ha? Lycka till. Jag har gett upp, ja. Det var ingenting för mig. Nej, det var inte gott. Det är bra gjort av Johnny. Han kör i sig bra mycket mer. Mm, det är inte gott. Det är gott på ägg. På ägg och äggsmörgås och sådär är det jättegott. Det är krav i hinken nu. Tvingra själv. Nej.
högre det här. Förlåt. Ska vi stoppa klockan? Klarar inte mer. Så kommer du stå här nere sen tid. Jag klarar inte. Nej, den här var inte så kul faktiskt. Inte så kul, den var äcklig. Ja. Den var rolig, men den var äcklig. Mm. Alltså, den var illa. Det var gött jämt i början där. Så sen... mycket klarar jag. Det är inte med jag alls. Ja, lite mindre än hälften på. Ja, en fjärde, ungefär. Lite mindre än en fjärde. Ja, ni får ta introt ni, för jag mår för illa för det. Introt? Ja, eller outro. Ja, det var väl allt för den här videon. För det, mm. Det gick inte som förväntat i alla fall. Nej, tyvärr. Jag trodde det skulle gå lite lättare, men ja. Nej. Jag trodde också det. Jag tänkte när jag såg videon där på Johnny, när han åt det. Ja, det där är väl lätt, tänkte jag. Ja, nej. Nej, men gillar ni den här videon så får ni gärna tumma upp videon. Skriv kommentarer ifall det är någonting. Ja, och sen så har vi... Om ni får dela, gilla, prenumerera. Så får ni gärna kolla in på våra Twitch-kanaler. Även våra spelkanal, prenumerera. Ja, så får ni inte glömma Instagram. Så får ni ha det så jättebra. Hej på er. Hej på er.